Jag tänkte på Brolin där. Han har varit och hälsat på dig och sånt i Ryssland. Ja. Hälsat på dig och sånt i Ryssland. Nej, det kommer väl från våra fruar egentligen som är barndomsvän. Så är vi där igen vi har träffats mest. Han har jättenöra så här råd. Ja, vi är inte i samma spelartyp direkt. Så nej, vi är skiten egentligen. Det här är målproblemet då? Var det sviter av ett firande av en titel? Eller? Nej, man önskar nästan att det hade varit det. Nej, det var rätt lugnt faktiskt. Vi hade tidigt flyg dagen efter. Det måste ha varit någonting att pilla i mig där när jag kom hem på kvällen i söndags. För det var riktigt illa på morgonen när jag vaknade. Så man är inte tuff och man är väldigt liten. Framförallt som man tror jag. Tror frugan åkt på där hon klarat sig lite bättre. Men man blir väldigt ynklig och tycker synd om sig själv. Alltså. Är det ett klassiskt fyllerkäk som man ställt till? Alltså? Nej, absolut inte. För det var ju två dagar efter. Så det var lugnt. Själva firandet var lugnt. För min del i alla fall. Inte för de andra kanske. De tog nog lite hårdare. Men de hade som sagt inget flyg att passa då. Hur känns det att ansluta till truppen här? Och vad ser du om stämningen? Ja, den är alltid bra. Så det är kul. Det är värre att träffa igen. Men du går för fullt på träningen idag? Eller? Ja, absolut. Hur ser du på konkurrenssituationen inom mittfältet? Nej, det är som vanligt. Det är väl tufft. Det är det alltid. Det är väl alltid där det är tuffast i alla lag i princip. Så det är bara att kriga på. Jag kändes bra sist på senaste samlingen. Så man hoppas man är med och i tankarna. Liksom.